Jag heter Amanda Davidsson och jag undervisar i matematik och fysik här på Realgymnasiet i Linköping. Jag heter Tus och jag går inriktning hund och jag går mitt tredje år. Essa heter jag och jag går teknikprogram i Realgymnasiet. Jag heter Pernilla. Jag jobbar här sedan 5-6 år tillbaka, lärare. Realgymnasiet för mig är team, utveckling, trygghet och framgång. Och det är också våra kärnvärden. Jag drivs otroligt mycket. Vi har studiero och vilken vi kan fokusera på våra studier och vi kan plugga under hela lektionen. Vi jobbar väldigt mycket i team, både vi lärare men också eleverna. Vi har en placering i klassrummen som gör att eleverna lätt kan arbeta tillsammans i team. För mig är det just det här att lära på riktigt, att man får vara mycket dagar praktiskt, att du har en APL-plats, det är en yrkesutbildning, så vi har mycket samarbete med branschen och företag. Något som jag brinner lite extra för är ju då trygghet. Jag tycker att det är viktigt att alla trivs i den här skolmiljön. Vi jobbar också ständigt för att få en bra stämning på skolan, både bland lärare och elever. Min mentor i Realgymnasiet betyder väldigt mycket för mig. Det handlar inte bara om skolan och studierna. Vi pratar om livet och hjälper mig med vad som helst. Alltså jag tycker det är en skön skola för att man känner varandra och man känner sig trygg. Jag skulle rekommendera Realgymnasiet för att det är lagom stor skolan, vilket gör att läraren kan hjälpa alla elever. Vi kan fokusera och göra alla läxor under skoltid. Vi har väldigt god sammanhållning. Vi tar gärna emot idéer. Vi brinner för att eleverna ska få en så bra och rolig skolgång som möjligt.